Hej och välkomna tillbaka till mina kanaler på YouTube. Idag har jag köpt den här cykeln och den var faktiskt ett ganska bra fynd. Den här jag hittade på Facebook och den har typ alla originaldelar förutom kedjeskydd och framhjulet tror jag. Och kanske pakethållaren. Men den här köpte jag för 200 kronor. Och varför framhjulet är bytt? Här för det här då, ni kan se där, när man köpt på någon polisauktion eller någonting, så den var nog en gång stulen och sen har de sålt den på auktion efter de lämnade in den och det. Så, det är faktiskt den här då, jag trodde det skulle vara 28 tum, men det är faktiskt 26 tum. Och jag har faktiskt här ett 26 tum framhjul som är det här då, samma sort som på den där bakhjul. Och sen har jag de här däcken som också är 26 tum. Och de tänkte jag sätta på den här Nordstjärnan, men de fick inte plats. Och jag vet inte om de där däcken kommer få plats på den här heller. Men jag ska i alla fall testa, så det är ju också lite konstigt hur jag märkte var. De har målat stänkskärmarna tror jag. För det är inga ljusblått på den här, förutom där. Men om man kollar där ser det ut som den har varit röd. Och här ser det ut som den har varit gul. Så någon kanske har målat den. Men då måste de ha täckt det här då med typ tejp eller någonting. Så det var lite konstigt. Och jag kollade här i navet. Där kan ni nog se. Det står där. Det står ett C. Och jag tror B vet jag var från 1959. För jag har en annan kreasent som hade B, så sökte jag upp det. Då var det 1959. Så då gissar jag att den här är från 1960. Men jag kan kolla sen, för det finns en webbsida där det står vad de där siffrorna betyder. Så jag tror jag kommer göra en video när jag renoverar den här. Och vad jag kommer göra är kanske att ta isär den och sen ta typ på färgen typ klarlack eller vad det heter. Så att det här då inte försvinner, den här rosten och det. Så jag kanske gör det, men jag vet inte. Och sen kanske jag faktiskt använder den här då som typ en som typ använder den ofta till skolan och sånt, så vi får se. Annars tror jag kommer ha den som reservcykel vid lägenheten faktiskt, för den här är egentligen inte jättespeciell, ovanlig och gammal. Det är inte lika mycket som de här då, så den, då kan jag använda den som typ dagligen utan att oroa mig om den ska bli stulen eller något. Så ja, den behöver också ganska mycket jobb. Och jag ser nu pakethållaren, den är helt, det där den måste fixas. Men jag har också den här pakethållaren som jag fick när jag köpte den där DBS-cykeln. Så ja, det kanske kommer renoveringsvideo på den här då. Och kanske med klarlack på färgen. Men jag vet inte. Men det kommer i alla fall vara allt för nu. Och hej då.